also, as he mentioned, really excited to be here with my daughter. Och jag är så glad för att vara här tillsammans med min dotter. I have a husband. Jag har en man. He's awesome. Han är fantastisk. And I have 2 children. Och jag har 2 barn. My son Jordan. Min son som heter And Jordan. my daughter Paris. Och min dotter som heter Paris. But Paris is my favorite because she gave me a grandchild. Men Paris, hon är min favorit. Hon har gett mig ett barnbarn. So I tell my son that he better catch up. Och jag säger till min son, kom igen, häng på. I did my ancestry DNA. Jag kollade upp mina förfäder. And found out that I'm 3% Scandinavian. Och jag tog reda på att jag är 3% skandinavisk. Yep. And then they narrowed it down and said, actually that 3% is Norwegian. Och sen så kollade de. Jag är faktiskt 3% norsk. So that's why I like salty licorice, because I have Scandinavian blood in me. Och det är därför jag gillar lakrits, salt lakrits, för jag är skandinav. Elizabeth, when she picked me up at the airport, Elisabeth, när hon hämtade mig på I said, I flygplatsen, have to get some salty licorice. så sa jag, måste få lite salt She lakrits. goes, no Americans like salty Men licorice. inga amerikaner gillar detta. I said, yeah, but I'm Ja, Scandinavian, men so I jag do. är skandinav, så jag vet. Okay, why don't you give a high five to someone Ge and have a någon en seat? high five så får du sätta dig. A few years ago, I was coming down into the kitchen För några år sedan så när jag gick ner i köket, to make breakfast for my family. för jag skulle göra frukost för min familj. And the first thing I make is coffee. Och det första som jag sätter på det är kaffet. Do I have any coffee friends in the room? Har jag några kaffevänner här i rummet? Yes. Now we make it 1 cup at a time. Och vi brygger bara en mugg åt gången. My husband and I are kind of coffee snobs. Vi är lite fina vad gäller kaffet. And so I was pouring the boiling water over the coffee Så grounds. jag hällde det kokande vattnet över kaffet. And I wasn't paying attention. Och jag tittade inte så noggrant. And I knocked the boiling water and the coffee grounds onto my arm. Så jag slog omkull det kokande vattnet rakt över min hand. Så lät det. So it was burning so much. Så det sved så mycket. And so I put cold water in the sink Så jag hällde upp kallt vatten i hinken. and put some ice in. Och la lite is där i. And I put my arm in. Och så la jag in min hand där. Now I was feeling fine. Och nu var det okej. But I'm trying to cook breakfast with one hand. Men jag försöker göra frukost med ena handen. And my husband comes in the kitchen. Och så kommer min man ner i Says, köket. Holly, what are you Och doing? säger, Holly, vad håller du på med? What happened? Vad hände? I said, well, I spilled some boiling water on my arm, but Jag it spillde feels ut lite okay. kokande vatten på min hand, men det känns bra nu. Well, that's because it was numb from the ice. Men det var bara det att jag kände ingenting för att jag hade is på handen. And he says, let me take a look at it. Och säger, låt mig få titta på det. So he moved the ice cubes out of the way Så han tog bort isbitarna and put my arm up, och lyfte upp min hand. and skin was hanging off, Och det var skinn som bara hängde löst. blood vessels. Och blodådror som syntes. Pretty gross, right? Det var inget fint. So I smacked him and put it back in the Så water jag 'cause now slog it till was honom hurting. och tryckte ner handen igen i vattnet. And he said, we better call the doctor. Så vi måste nog ringa till läkaren. So we called the doctor, Så vi ringde till läkaren. and the doctor said, take a look at it. Och läkaren sa, titta på det. And if the burn goes all the way around the arm, Och om den här förbränningen är över runt hela handen och armen, then that's pretty dangerous, då är det inte bra. because then her hand could swell up and fall off or something. Då kan det vara farligt och hela handen kan svälla upp och ramla av. And I had plans for my hand that day. Och jag hade tänkt använda den här handen den dagen. So Philip took me to the emergency room. Så min man tog mig till akuten. We wrapped it full of ice, Och vi hade massa is runt handen. and I was waiting in the emergency Och room. jag satt och väntade på akuten. And I was waiting for a long Och time. jag väntade And länge. now the ice is melted, Och isen har smält. and I'm in a lot of pain. Och jag har så mycket smärta. So by the time the doctor sees me, Så när läkaren träffar mig he looks at it så tittar han på and says, det. yeah, this is a pretty serious burn. Ja, det här är en ganska allvarlig förbränning du har He fått. said, I'm going to wrap it up, Jag ska ta av det här put some special medicine och on it, lägga på lite specialmedicin. and I'm going to give you a shot for pain. Och jag kommer ge dig en spruta mot din smärta. Now, I never had pain medication before. Jag har aldrig tagit medicin mot smärta I förut. even had my babies at home. Jag har till och med fött mina barn hemma. I'm a crazy woman. Jag är lite tokig, jag vet. But they're going to give me pain medication. Men de ska ge mig smärtlindring. And they said, as soon as we give you this shot, Och när vi ger den här sprutan you're going to feel woo.
så kommer du känna dig lite And I said, hungrig. hurry up with that shot Skynda right er now. nu, just nu, kom igen. So they gave me a shot, Så de gav mig en spruta and sure enough, och så där blev det. woo, life is good. Livet är underbart. No pain. Ingen smärta. But what happened, Men det som hände, we didn't know det visste vi that inte. I was allergic to this medication. Men jag var allergisk till den här medicinen. And so all of a sudden, my Så blood helt pressure plötsligt- started dropping, Så mitt blodtryck gick ned. and then my heart stopped. Och sen så stannade mitt hjärta. And I could feel my husband right here. Och jag kunde känna min man precis här i ansiktet. And he's saying, she doesn't look very good. Och säga, hon ser inte bra ut. It's like, thanks, hon. Ja, men det är okej. Jag mår bra. And I hear the doctor saying, we need help in here. Och läkarna säger, vi behöver hjälp här ute. So they bring in whatever machines they need Så de to, tar in de maskiner de behöver. and they do whatever they need to do Och så gör de vad de behöver to bring me back. för att få mig tillbaka. So today, Så idag I'm very happy så är jag väldigt to glad be breathing in att jag får and andas breathing in och out. andas ut. Breathing in. Jag andas Breathing in och out. andas ut. But you know, Jesus didn't come to just give us the breathe in, breathe out kind of Men life. Jesus kom inte bara för att ge oss det här inandningen och utandningen. John 10:10 Johannes 10:10. says that he came to give us life to the full. Jesus kom för att ge oss livet i fullhet. So Jesus has put this life inside of us. Så Jesus har lagt det här livet på insidan av oss. But I think so many Christians walk around as if that life is not inside of us. Men jag tror så många kristna går runt och uppför sig som om det livet inte fanns på insidan av dem. He said that he came to give us abundant life. Han säger att han kom för att ge oss det överflödande livet. And in John 15 he said so that our joy would be full. Och i Johannes 15 så säger han så att vår glädje ska vara fullkomlig. And here's why. Och det här är varför. Because the life that he's given us is not just for us alone. Därför att det livet han har gett oss är inte bara för oss själva. We were created and designed to be people who influence. Vi skapade och formade för att vara människor som påverkar. To influence our community, Att påverka vårt samhälle, our world, vår värld, our children, våra barn, our friends. våra vänner. We all will affect the lives of other people. Vi kommer alla att påverka andra människors liv. So how we live, Så hur vi lever, how we approach life, hur vi närmar oss livet, how we respond to challenges will influence those people hur around vi us. gensvarar till svårigheter och utmaningar kommer att påverka andra. Matthew 5:13 says this. I Matteus 5:13 så står det så här. Låt mig berätta för er varför ni är här. Ni är här för att ge saltsmak som tar fram Guds arom på jorden. Om ni mister er saltsmak, hur ska människor kunna smaka gudaktighet? Ni har förlorat er duglighet och kommer att hamna i soporna. So he's saying we're supposed to be the salt, Han säger att vi ska vara saltet influencing and changing our world for better. som påverkar och förändrar vår värld till något bättre. So, salt. Salt. What is it about salt? Vad är det här med salt Because egentligen? being salt just does not sound very exciting. Därför att bara vara salt, det låter inte spännande. There is no Marvel comic movie called Salt Person Patapatam. Det finns ingen häftig sån här hjältefilm som heter Här kommer saltet. That was pretty good. You're a salt girl. Anyway. However, in ancient times, salt was a necessity of life. Men i antikens tid så var salt en nödvändighet för livet. And because of its seasoning and preserving qualities, it was the most highly prized mineral. Och på grund av hur det bevarade livet och maten så var det någonting som man uppskattade högt. And in many societies, it was actually used for money. Och i många samhällen så användes det istället för pengar. The English word salary Det engelska ordet som heter salary, som är lön, comes from the Latin word salarium, kommer från det latinska ordet salarium, which actually referred to payments that were made to Roman soldiers with salt. som refererar till de romska soldaternas lön som blev betalt i salt. So I'm just going to pay you with salt today. Så jag ska You're doing betala such a dig good med job. lite salt idag. Thank Tack you. så mycket. Yeah, God bless you. So salt is valuable.
Så salt, det är värdefullt. And Jesus is saying we're supposed to be the salt that the world needs. Och Jesus säger vi ska vara det saltet som den här världen behöver. So we have this salt inside us. Så vi har det här saltet på insidan utav oss. And there's a long list of what salt does. Och det finns en lång lista på vad salt gör för någonting. But let me just talk about a few. Men låt mig bara nämna några stycken. Salt actually heals. Saltet, det läker. I mean, just think when you get a sore throat, you're supposed to gargle, right, with salt water. Tänk när du får ont i halsen så ska du gurgla med saltvatten. So salt can bring healing. Så att saltet kan läka ut din hals. One of the definitions of healing means to alleviate distress. Och en av de meningarna till att bota det är att lindra smärta. You and I have been given the ability to alleviate someone's distress. Du och jag har fått förmågan att lindra någon annans nöd och smärta. There have been so many times in my life when people have relieved distress from me. Det är så många gånger när andra människor har lindrat min nöd. When I was navigating that cancer battle, När jag tog mig igenom min kamp med cancer, there were people who brought meals, så var det människor som kom med mat till drove me mig. to the doctor, De körde mig skjutsade mig till took me to läkaren. lunch, De tog ut mig så vi kunde äta lunch tillsammans. just helped me. De bara hjälpte They mig. were shaking salt in my De life. bara skakade salt över mitt liv. And what else does salt do? Och vad gör salt mera? Well, it seasons. Det ger smak. It makes things taste better. Det gör så att saker smakar bättre. Eggs without salt. Ägg utan salt, det är inget gott. Right? And so our life as a Christ follower should not be dull or lifeless. Så vårt liv som Kristi efterföljare ska inte vara tråkigt och utan salt. Salt is no good if it's left in the shaker. Salt gör ingen nytta om det bara är i And it just takes a saltkaret. little salt to make a big difference. Och det krävs bara lite salt för att det ska göra en stor skillnad. So we're supposed to make the world better just by being who we are. Så vi ska göra den här världen bättre genom att vara den vi är. Wherever I go, I'm supposed to make it better. Var jag än åker någonstans så ska jag göra det lite When I go bättre. to school, I make it better there. Om jag är på skolan ska jag When göra I lite go to bättre the där. market. När jag är på When I go out to butiken. dinner with my När husband. jag är ute och äter mat med mina man. When I'm here in Sweden. När jag är här i Sverige. Wherever I am, I'm supposed to make it better. Var jag än är så ska jag göra det lite bättre. Wherever you go, you should make it better. Var du än är någonstans ska du göra lite bättre. Colossians 4:6. Kolosserbrevet 4:6. Ert tal ska alltid vara vänligt, kryddat med salt, så att ni vet hur ni ska svara var och en. I don't think that it's always necessary to preach to other people or to debate with them. Jag tycker inte alltid det är nödvändigt att predika för någon annan eller debattera med dem. Sometimes just the way we talk, Ibland bara det sättet som vi talar på, the way we act, sättet vi agerar på, the way we love life, sättet som vi älskar livet, the way we react to hard situations sättet som vi reagerar gentemot svåra situationer. makes a difference. Det gör all skillnad. A number of years ago, I was driving my car, För många år sedan så var jag ute och åkte i bilen. and I was in the right lane, Och jag var på höger sida, högra filen. and we came to an intersection, Och vi kom till en vägkorsning. and I was going to go through the Och intersection. jag skulle åka rakt igenom. So I'm going through it. Så jag åker igenom. But there was a car right here, Men det fanns en bil på vänster sida. and they decided to turn right. Och de beslöt sig för att svänga till höger. And so they just ran right into me. Så de körde bara rakt in i mig. We had a car accident. Så det var en bilolycka. So I pulled over to the side of the Så road. jag svängde över till sidan av vägen. It wasn't a big one, Det var ingen stor grej. but I could tell my car had some damage. Men jag såg att det fanns lite skador på bilen. And the car that had hit mine Och bilen som hade åkt in i min, also stopped in front of me. de stannade också framför mig. And I looked through the window, Och jag tittade igenom fönstret. and I could see that it was two women, Och jag såg att det var två kvinnor. and their hands were Och going, deras händer bara åkte fram och and they were like tillbaka. yelling at each Och de other. skrek åt varandra. And then I'm getting my insurance information and my driver's license Och ready. jag tar fram mina försäkringspapper som jag hade i mitt handskfack. And one of the women Och en av kvinnorna runs to my car. springer fram till mig. And so I look at her in the window. Så jag tittar på henne genom I fönstret. roll it down. Och jag rullar ner fönstret. She goes, "Are you okay?" Går det bra för dig? Hur It mår was du? my fault. Det var mitt fel. And this is a rental car. Och jag har bara hyrt den And I'm going här to be in bilen. so much trouble. Och det kommer vara så jobbigt för mig. And I just said, Och jag sa bara, "Hey, I'm good. ja men Are you jag mår good? bra. Hur mår du? We're all good here." Vi mår bra, det går bra.
So we exchanged information and she just was panicking. Så vi bara gav varandra information, men hon fick panik. And then we went on our way. Och sen gick vi var och en till dit vi skulle. Now, over the next few weeks, we had conversations on the phone. Och de kommande veckorna så pratade vi på telefonen. Because she would be paying for the damage done to my car. För hon skulle betala för det hon hade skadat min bil. And in what would be our last conversation, she asked me a question. Och när vi pratade sista gången på telefon så ställde hon en fråga till mig. She said, "What do you do for a living?" Hon säger, vad gör du egentligen? Vad arbetar du med? She said, "My friend and I are guessing what you do. Min kompis och jag, vi håller på att gissa vad du gör. And we each have a different opinion. Och vi har olika åsikter. But because of how you acted in the car accident, I think I'm right." Men på grund av hur du reagerade när vi hade vår bilolycka så tror jag att jag har rätt. And I said, "Really? Ja, är det så? Well, what do you think I do?" Men vad tror du att jag gör för någonting? He said, "Well, because you were so calm, Men på grund av att du var så lugn I'm pretty sure you're a yoga instructor." så är jag ganska säker på att du är en yogainstruktör. No, that is not right. Det är inte korrekt. And she said, well, then my friend must be right. Men då måste min kompis ha rätt. I said, well, what does your friend think I do? Ja, men vad tror din kompis att jag gör? So my friend is convinced Så min kompis that because of how you acted, om att på grund av hur du agerade you must be a psychiatrist. så måste du vara en psykolog, en psykiatriker. I said, no, I'm not a psychiatrist. Nej, jag är inte en She said, psykiatriker. really? I was sure because you were just so peaceful. Jag var så säker för du var så lugn. I said, no. Nej. She said, well, then what do you do for a living? Men vad är det du arbetar med då? And I said, well, actually, Ja, I'm a pastor of a church here in Los Angeles. jag är pastor i en kyrka här i Los Angeles. And she was quiet, just like you. Och hon var bara tyst, precis som du är nu. And then she just did all she could to quickly get off the phone. Och sen gjorde hon allt hon kunde för att avsluta vårt samtal. And that made me so sad. Och jag blev så ledsen över det. Because see, you and I as Christians should have the reputation of when there's a problem, they should say, call a Christian. Därför att vi borde ha ryktet av att när det är problem så borde de säga, ring en kristen, ring en kristen. Are you in trouble? Call a Christian because they'll know what to do. Har They'll du make it problem, better. har du svårt, har du smärta, ring en kristen. But instead, most of the time we have the reputation of being critical and judgmental and condemning. Men ofta har vi ryktet av att vi är We're not supposed fördömande. to be those people. Och när andra har problem, vi ska inte vara sådana människor. We should be the ones that the world calls when there's trouble. Vi borde vara de som världen ringer när de har det svårt. We are to be the change that the world needs. Vi ska vara förändringen som de behöver. Okay, back to Matthew 5, verse 13. Då går vi tillbaks till Matteus 15 och vers. In that verse, Jesus said, if we lose our saltiness, we're going to be thrown out with the garbage. I den versen så står det att om vi förlorar vår saltsmak så kommer vi att hamna som i soporna. Now, that might be hard for us to understand. Det kanske är svårt för oss att förstå How salt could lose its saltiness. hur saltet kan förlora sin salthet. But in Jesus' day, Men på Jesu dagar salt was collected from the Dead Sea så tog de saltet ifrån det döda havet. and was often contaminated with other minerals and impurities. Och det blandades upp och förorenades med andra mineraler. And the actual salt is more soluble. Och saltet är faktiskt vattenlösligt. Det är lösligt. So rain could wash away the salt. Så regnet kunde tvätta bort och skölja undan saltet. And what was left was unsalty salt. Så det som var kvar, det var det osaltade saltet. And it's worthless. Och det är värdelöst. Now, the Greek word for unsalty salt that is found in Matthew 5 Det grekiska ordet för det osaltade saltet som vi ser i Matteus 5. is the word moreno, Det är ordet morano. which is where we get the word moron. Och det är där vi får ordet moron som betyder dumhuvud eller fårskalle. So maybe a Christian Så kanske en kristen who has become unsalty som har blivit is a osaltad moron. är ett dumhuvud. Now, I'm not saying Men jag säger you inte should go call each other morons. att ni får gå runt och kalla varandra för fårskallar. It could be our little secret. Det skulle kunna bara vara vår hemlis. But when you call someone you unsalty thing, Men när du kallar någon annan för du är så osaltig we know you're calling them a moron. så vet vi att du kallar dem för ett dumhuvud.
Salt makes you thirsty. Salt gör dig törstig. We're supposed to be creating a thirst for God in people. Vi är kallade att skapa en törst efter Gud i våra liv. Our presence, Vårt who we närvaro, are, vem vi är, is supposed to make our homes and our neighborhoods better. ska göra våra hem och våra grannskap bättre. So here we are Så här är vi nu, today. idag. A bunch of salt shakers right Massa here in saltkar Uppsala. just nu här A i bunch of Uppsala. salt shakers all Massa together. saltkar tillsammans. But you know, we actually deny the function when we totally withdraw. Men vi förnekar faktiskt dess funktion när vi drar oss undan. We're not just supposed to salt each other. Vi ska inte bara salta varandra. Oh, you're awesome. Bless you, God bless Du you. är I bra, think du är you're bra. Gud välsigne amazing. dig. Du är You're terrific. häftig. Du You're är underbar, awesome. du är fantastisk. What do you need? I'll take Strålande, care of you. ja, ta hand No, om dig. salt is supposed to go out where Salt there ska isn't ut där any. det finns We're behov. not just supposed to be here salting Och each inte bara other. salta varandra. So we have to be careful about wanting to totally withdraw. Så vi måste vara rädda och se till det här att vi inte bara drar oss undan världen. Separating ourselves so we only salt each other. Och avskiljer oss så att vi bara saltar varandra. If the only people we talk to are Christians, Om de enda människorna som vi talar We're med är missing the kristna point. så missar vi vår poäng och vår kallelse. see, we're supposed to be in the world, Vi ska vara i världen not letting it contaminate us. men inte låta den förorena oss. You know, in the Middle Ages, I antiken certain priests and monks så var det munkar och präster would shut themselves away in som monasteries låste sig själva undan i kloster so they could stay completely pure. så de kunde bevara sin renhet. And that might have worked in some ways, Och det kanske var bra på olika sätt. but it caused the church to lose influence in the everyday world of most people. Men det orsakade också så att kyrkan förlorade sitt inflytande i människors vardagsliv. And we're supposed to be the ones influencing the world. Och vi är de som ska påverka världen. Both of my children played and continue to play basketball. Båda mina barn har spelat och spelar basket. Any basketball fans in the Finns det room? flera basketfans här i rummet? There's two of us, yes. Det finns 2 utav oss här. We will have a small group later. Vi ska ha en liten samling efter det här. But what I learned as I watched hundreds and hundreds of basketball games Men vad jag har lärt mig när jag tittar på hundratals basketmatcher, is that like most sports, precis som i många sporter, games are not won with just a good defense. så vinner man inte matchen bara genom att ha ett bra försvar. You have to go on the offense. Du måste på offensiven. In basketball, you have to score baskets to win. I basket så måste du kasta in bollen i korgen för att vinna. So the church can't remain in a defensive posture. Så kyrkan kan inte förbli i ett försvarsläge. We have to go on the offense. Vi måste ut på det offensiva, på andra sidan. You know, Matthew 16, Jesus tells us that the gates of hell cannot prevail against his church. I Matteus 16 så står det att helvetets portar inte ska ha makt över kyrkan. But gates Men portar, are not a weapon. portar är inte ett vapen. See, it says are you handing this to me? Ooh, don't trip. Bless you. Everybody good? Okay. Går ni bra? Remember where I was? Kommer ni ihåg var jag var? So the gates, look at you paying attention. Ni hänger med, vad bra. The gates of hell says cannot prevail against his church. Helvetets portar ska inte vara församlingen övermäktig. But gates, they're not a weapon. Men portar är inte ett vapen. See, sometimes we think, oh, the gates of hell are after me. Vi tänker, portarna är efter No, mig they're not nu. a weapon. Men de är inget vapen. What that means is the gates of hell are holding people captive. Det betyder att portarna håller människor And you fångna. and I are supposed to reach our hands through the gates of hell and rescue Och people. du och jag ska sträcka våra händer genom portarna och rycka ut I människor. got you. Pull them Jag har out. dig, jag tar ut dig. Which is why you have people going into China and Iraq and Afghanistan and Russia Och det är and your därför- neighborhoods and your community, because you're reaching your hands through the gates of hell and rescuing them. You're being the salt that the world needs. Och det är därför vi går ut och rycker människor ut i frihet i de här olika länderna och i våra grannskap. Salt is not designed to stay in the shaker. Saltet är inte skapat för att stanna kvar i saltkaret. See, if we don't get involved, Om inte vi blir en del utav if det, we don't make things better, om inte vi gör saker bättre, then who will? vem ska göra det då?
Christianity Kristendomen, is not a behavior modification program. det är inte ett beteendeförbättringsprogram. It is transformation. Det är förvandling. Our relationship with Jesus should not be defined by what we are not doing. Vår relation till Jesus borde inte definieras utav vad vi inte gör. You know, I'm not getting drunk. Ja, men jag blir inte full. I'm not getting Jag high. super inte, jag But our drogar inte, jag Christianity should röker be inte. defined by what we are doing. Vår kristendom borde definieras I utav am vad vi loving gör. people. Jag älskar I människor. am being the salt. Jag är saltet. I am making a Jag difference. gör en skillnad. Salt. Salt. We move from being the church to just doing church when we stop salting the world. Vi rör oss ifrån att bara vara kyrkan till att bli kyrkan när vi använder saltet. See, as a pastor, Som en pastor my job is to gather people, så är mitt ansvar att samla Equip människor, them. utrusta dem and then mobilize them to bring healing and flavoring to their world. och mobilisera dem för att få ut helande och smak till världen. And Jesus goes on challenging the people in the beginning of this sermon. Och Jesus fortsätter att utmana människor i den här predikan som han håller. He says, here's another way to put it. Han säger, det här är ett annat sätt att uttrycka det. Ni är här för att vara ljus som för fram Guds färgen i världen. Gud är inte en hemlighet man ska bevara. Vi går ut offentligt med detta, lika offentligt som en stad på ett berg. Om jag gör er till ljusbärare så tror ni väl inte att jag kommer att gömma er under en hink, eller hur? Jag sätter er i en ljusstake. När jag nu satt er på en bergstopp i en ljusstake, lys. Ha ett öppet hem, var generösa med era liv. Genom att öppna er för andra kommer ni att bana väg för människor att öppna sig för Gud. Denne generöse far i himlen. He says we're to be the light. Han säger att vi ska vara ljuset. Salt and light. Och ljus. So let's think about light. Så låt oss tänka nu på ljuset. What is the purpose of light? Vad är syftet med ljuset? To expose the darkness. Att uppenbara mörkret. See, darkness is nothing but the absence of light. Mörker är ingenting annat än ljusets frånvaro. When there's light, the darkness has to go away. När det finns ljus så måste mörkret gå. And I think sometimes people aren't aware of the darkness they're in. Och ibland så tror jag inte människor är medvetna om det mörkret som de är i. Because when darkness slowly comes, you gradually get used to being in the dark. Därför att när mörkret sakta bara kommer in så märker du det inte och du vänjs vid det. You know, I think sometimes people may not be aware of how much pain they're in because it came slowly, a little at a time. Jag tror ibland så vet inte människor hur mycket smärta de befinner sig i. Därför det har smygit sig på dem. But see, light Men ljus, reveals the colors. det avslöjar The också beauty. färgerna, skönheten, det vackra. My husband and I like to scuba dive. Min man och jag, vi tycker om att dyka. And one of the things that's interesting about scuba diving Och det som är intressant med att dyka is that the best dives är det att de bästa gångerna när vi får dyka under vatten, are not very deep dives. det är inte när vi går jättedjupt. There are some fun deep dives. Det är roligt ibland att gå riktigt djupt. We've been diving through sunken ships. Vi har varit ner och dykt genom skepp, vrak. But the best dives are in about 10 meters. Men de bästa dyken vi gör är ungefär på 10 12 meters meters. djup, 10-12 meter. Because the light can hit through the water and reveal the colors of the coral. Därför att ljuset kan fortfarande tränga sig genom vattnet och vi kan se korallreven. And it's breathtaking. Och det är helt But sometimes when makalöst. you're diving amongst all the beautiful colors Men när du dyker där bland alla de vackra färgerna and a cloud covers the sun, och så kommer ett moln som täcker för solen, it becomes gray. så blir det bara grått där nere. See, you and I are supposed to reveal the colors, the wonder. Du och jag, vi ska uppenbara färgerna, det underbara. And then what else is it about light? Vad handlar ljus mer om? Well, it serves as a guide. Det är en ledning för oss. You know, the lights on a runway help the airplanes know where to land. Ljuset på landningsbanan hjälper planet att veta var de ska landa. Headlights on a car help us navigate in the dark. Strålkastarna på bilen hjälper oss, vi vet var vi ska åka och köra bilen. We're supposed to be guides to people who are in darkness. Vi ska hjälpa människor och leda människor som är i mörkret. So how do we do this? Så hur gör vi det? You know, one translation of this verse says, En översättning utav den här versen säger så här.
På samma sätt ska ert ljus lysa för människorna så att de ser era goda gärningar och prisar er far i himlen. And Ephesians 2:10 says, Och Efesierbrevet 2:10 säger så här: hans verk är vi, skapade i Kristus Jesus till goda gärningar som Gud har förberett för att vi ska vandra i dem. so it is my doing the very thing I was created to do, Så which det- actually allows people to be led to the Father. Så det är det när jag gör det som jag är skapad att göra som leder människor till Fadern. What I found is that the world pays a lot less attention to our words than our actions. Jag har sett det att världen, de tittar mycket mer på vad vi gör än på vad vi säger. And oftentimes it is our good works which can lead people to an encounter with God. Och ofta är det våra goda gärningar som kan leda människor till ett möte med Gud. So what you're doing in China with the orphanages Så vad ni gör i Kina med barnhemmen, is a good work det är ett underbart arbete which can ultimately lead people to God. som kan i slutändan leda människor till Gud. And then light is supposed to be seen. Och ljus ska synas. There's no such thing as a secret Christian. Det finns ingenting som heter hemlig We have to kristen. be light all the time. Vi ska vara ljus hela tiden. You know, our light shines not so much that people will see us, Ljuset lyser inte så mycket så att människor ska se but oss, be led to the light, men ska Jesus. ledas till ljuset, världens ljus, Jesus Kristus. In Los Angeles, so many people move there to become famous. Så många människor flyttar till Los Angeles Looking för att for bli the berömda. spotlight. De vill vara i strålkastarna. But my job is to make God famous, Men mitt arbete, mitt ansvar är att se till att Gud blir not berömd. myself. Inte att jag blir det. See, we're not supposed to put light under a bucket. That's what he was saying. Vi ska inte sätta ljuset under en hink. Now, what does that mean? Vad betyder det? Well, in Jesus' day, På Jesu dagar, the Palestinian homes were dark. de palestinska hemmen, de var mörka. They usually had one small window, De hade ofta bara ett litet fönster. and obviously no electricity. Och ingen elektricitet. And so their light consisted of a lamp, which was a bowl filled with oil and a wick. Så deras enda ljus, det var en liten skål som var fylld med olja och sen en ljusveke. And when they needed light, Och när de behövde ljus that lamp was placed on a lampstand. så satte de den på ljusstaken. Now, the most difficult thing of having this light was lighting the lamp, Det som var det svåraste var att tända det här lilla oljelampan. because there were no matches. Därför det fanns inga tändstickor. And so as a result, no one wanted to let that light go out. Och därför så ville ingen släcka den här lilla oljelampan. But when people would leave the house, it was too dangerous to just leave it up there. Men när människor lämnade huset så var det farligt att lämna oljelampan brinnande. So they would take it down and put it under an earthen vessel Så de tog den ned och satte den under någonting. where it could burn without risk. Där den kunde fortsätta att brinna utan att det skulle as- orsaka någon skada. As soon as someone came home, they would take that off and put it back on the Så när någon lampstand. kom hem igen i hemmet så tog de av den här skålen och lyfte upp den igen i See, ljusstaken. no one lights that lamp to keep it under the bucket. Därför ingen skulle tända den oljelampan för att hålla den under den här hinken. Our light is to shine all the time. Vårt ljus ska lysa hela tiden. Not just when things are going good, Inte bara när saker går bra för oss, but all the time. men hela tiden. And sometimes, Och ibland, if we let it, om vi låter det, our light can shine the brightest så kan vårt ljus lysa som klarast. when we are having our own most challenging När times. vi går igenom de mest svåra, utmanande stunderna. You know, Proverbs 31 I Ordspråksboken 31 says we're supposed to rise while it is dark. så står det att vi ska kliva upp när det fortfarande är mörkt. I love that verse, Jag älskar det här ordet. but living it out is challenging. Men att leva ute, det är utmanande. After I got my cancer diagnosis, När jag blev diagnostiserad med cancer I did a lot of different kinds of treatments. så gick jag igenom många olika behandlingar. A lot of natural treatments. Många naturliga behandlingar. I'm from California, we're a little crazy. Jag är från Kalifornien, där är vi lite tokiga. But one of the traditional treatments I did Men en av de traditionella behandlingarna jag genomgick was radiation. var strålning. And many of you would understand what that is. Och många av er förstår vad det är för någonting. When you have radiation treatment, När du får strålning you have to go every day så måste du vara där varje dag. for about 7 or 8 weeks. Ungefär under 7 eller 8 veckor. So on the first day of my treatment, Så första dagen när jag fick min I walk strålning into that så office gick jag in på det kontoret. and I'm
angry. Och jag är arg. I'm angry that I'm dealing with cancer. Jag är arg att jag måste ta itu med I'm cancer. angry that I have to do radiation. Jag är arg att jag måste få den här behandlingen. I hate the whole thing. Jag bara hatar I'm det just här. mad. Jag är bara arg. And so I walk in that room Så jag går in på and I kontoret sit down och jag sätter mig and I ner. wait for them to call my name. Och sen väntar jag på att de ska ropa ut They mitt call namn. my name. De ropar ut mitt I namn. go have my treatment. Och jag går in och får min I behandling. go home. Och jag åker hem. On day 2, Dag I nummer come 2. in. Så kom jag in. I sit down. Jag sitter ner. I look down. Jag tittar ner. I'm mad. Och jag är arg. Wait for them to call my name. Och väntar på att de ska ropa They ut call mitt my namn. name. Ropar ut mitt namn. I leave. Jag går ut. Go home. Får behandlingen. Åker hem. Day 3, Dag nummer 3. I come in. Jag kommer in. I'm mad. Jag är arg. I hate this. Jag hatar det It's här. stupid. Det är dumt. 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 Bra. Superdumt. You're welcome. I just didn't want to be here. Jag vill inte vara på det här stället. Day 4, Dag nummer 4. come in. Jag kommer I in. look down. Tittar ner. Are you getting the picture? Fattar du vad jag gick igenom? And I felt the Spirit of God say to me, Och så kände jag Guds ande säga till mig. Holly, Holly, look up. titta upp. No, Nej, I didn't want to look up. jag vill inte titta upp. I didn't want to know these people. Jag vill inte veta vem de andra i And rummet these are the är. people that would be here every day. Det är såna här människor som är här I varje didn't want to know dag. them. Jag vill inte lära känna dem. I didn't want to be here. Jag vill inte vara där. But I did. Men jag var där, I looked up tittade upp and I looked around the och room jag tittade mig runt i rummet. and I saw people in far worse condition than me. Och jag såg människor som hade ännu svårare I ställt saw än mig. people who had had both legs amputated. Jag såg människor som hade fått båda benen amputerade. I saw people who were having radiation done to their head and neck, which is very different. Jag såg människor som hade fått strålning i huvudet och i nacken som är mycket mer annorlunda. I overheard conversations. Jag hörde hur de pratade med varandra. And for some people, this was their last chance. Och för några av dem som var där så var det deras sista chans. And then I looked into the eyes Och sen tittade jag of in i every deras person in ögon. that room. I alla personer som satt i det And in every rummet. person's eyes, I saw fear. Och i alla deras ögon så såg jag fruktan. I saw Jag hopelessness. såg hopplöshet. And in many of them, I saw loneliness. Och jag såg också en sån ensamhet. And so I knew what God was asking Så me. jag vet vad Gud sa till mig. He was saying, Holly, Han sa, Holly, can you be my light kan du here? vara mitt ljus här? Did I want to? No. Vill jag I vara didn't want to ljuset? be Nej, here. jag vill inte ens vara And you där. know what? All of my friends would have understood if I just focused on my own self and got my own Och healing. alla mina kompisar skulle ha förstått mig om jag skulle ha tänkt på mig själv och mitt eget läkande. But I serve a God who's trusted me with light on the Men inside. jag tjänar en Gud som har anförtrott mig med ljus på He says, insidan. can you be my light here? Och han sa, kan du vara mitt ljus här? Yes! Ja! Okay, so the next day, Så nästa dag I came into that appointment så kom jag in på min and I läkartid. brought cookies for Och everybody. jag tog med mig små kakor till alla. Now, they were the disgusting, healthy kind nobody really wanted anyway, Det var såna här riktigt hälsosamma kakor som ingen tyckte om ändå. but I forced them on them. Men jag tvingade dem att äta dem. And I met people Och så mötte jag and I människor. exchanged phone numbers. Och vi utbytte telefonnummer. And over the course of weeks, I brought gifts and I prayed for Och people. under de här veckorna så tog jag med mig gåvor. Jag bad för I just made människor. a decision to be light Jag there. bara fattade ett beslut att vara ljus där. So maybe you're in a situation that you don't want to be in. Så kanske du är i en situation som du inte vill vara i. Can you be the light there? Kan du vara ljuset där? I think God is looking for a company of people Jag tror Gud letar efter en grupp människor who will be the light in the middle of dark places. som kommer att vara ett ljus på en mörk plats. You know, maybe you're looking in here and you're feeling like, you know, my light's not very big. Kanske du sitter där och du säger, men mitt ljus lyser inte speciellt starkt. In fact, you know, maybe you're thinking, Kanske du tänker, my light's not just bigger than this little iPad. In fact, you can hardly see mitt ljus är this inte light. större än den här lilla iPad. Du kan knappt Right? se det här. I mean, it just looks pretty little. Det ser ganska litet ut. But what if we were to turn out the lights? Men vad om vi skulle släcka Hey, ljuset? let's do that. Låt oss göra det. Keep going. Mer mörker. Is that it, you think? Well, you get the idea. Ni fattar vad jag vill säga. How much brighter does it look now? Ser det lite ljusare ut nu?
right? It looks a lot brighter. Det ser ljusare ut. Even a small light grabs your attention. Även ett litet ljus fångar din uppmärksamhet. You know, it gives a point of reference. Du får en referenspunkt. Like if all of the lights were out and it was pitch black and dark outside, I could hold that light up there and you could probably find your way to me. Om det skulle vara helt becksvart här och jag skulle hålla upp det här lilla ljuset, så skulle det vara en navigeringspunkt där du skulle kunna gå emot det. See, our light is supposed to be a guide. Vårt ljus ska vara en guide Leading people. som leder människor. But sometimes the light, we've been trusted with this light. Vi har anförtrotts med det här ljuset. And instead what we do, Och istället vad vi gör, instead of using it to lead people, istället för att använda det för att we leda try to turn it människor, on and point out their flaws. You're just a worm. så försöker vi bara lysa på You are a människor. sinner going straight to Du är en hell. syndare på väg till helvetet. That's not what the light is for. Det är inte det som ljuset är till för. The light is, come on, follow me. Come on. Ljuset är till för att säga, kom hit, As följ mig. I walk Här, people to här. Jesus, that's what the light När is jag visar for. vägen till Jesus, det är därför vi har ljuset. And the light is not to go, aren't I amazing? Och det är inte för att lysa på mig och säga, jag är I'm så so häftig. amazing. Jag är så stor. No, it's not for that either. Det är inte för det syftet heller. It's not to point out your flaws and your sins, you're bad Och people. det är inte för att peka ut dina svagheter och hur dålig du är. Which is oftentimes the reputations that Christians have. Det är ofta det rykte som kristna har. But we're supposed to be the ones going, you are loved, follow me to Jesus. Vi ska You säga are så här, loved, follow du me är to älskad, Jesus. följ mig till Together Jesus. we'll get there. Tillsammans så tar Here's vi the oss till light. Jesus. Här är His ljuset. word is a lamp to our feet. Come on, Hans come ord on. är ljuset på vår stig. Okay, we can turn the lights back on Nu now. kan vi sätta ljuset på igen. Do you know what I find is that it's not always easy to stay salty and shine brightly Det är inte on lätt our own. att förbli salt och Sorry guys. att förbli salt It's a och ha disco ljuset lamp. hela tiden. Diskolampa är det nu. Yeah. We were designed to spend time in community with each other. Vi skapades för att umgås med varandra. See, God's plan Guds plan is for us as believers to be a city on a hill. är för att vi ska vara som en stad på berget. And no one can put a whole city under a bowl. Och ingen kan lägga en hel stad under en hinkel, under ett mörker. Which is why it's always crucial that as a church we gather. Och därför så är det viktigt att vi som kyrka kommer tillsammans. Hebrews 10. Hebreerbrevet 10. Do you have that one? No. Ready, go. Hebreerbrevet 10. Så låt oss då ge uppmärksamhet till varandra och vaka över varandra, så vi ser till att uppliva varandra, att älska och hjälpa och fylla varandras behov med ädla aktiviteter. Vi ska inte överge när vi samlas tillsammans som troende, vilket är den vana bland vissa. Och vi ska istället varna varandra och uppmuntra varandra så mycket vi ser dagen komma att troget komma tillsammans. Impressive. We're supposed to gather. Vi ska samlas. And when we shine together, we can destroy the darkness. Och när vi lyser tillsammans så kan vi förgöra mörkret. See, when all the members of the church are letting their lights shine as they're supposed to, När alla i kyrkan låter sitt ljus lysa som de borde, then the church will be a force to be reckoned with. så kommer kyrkan att vara en kraft som man kan räkna med. Jesus didn't ask that his followers be taken out of the world. Jesus bad inte att hans efterföljare skulle tas ut ur världen. In fact, in John 17, he specifically prayed that God would not take us out of the world, I Johannes 17 så ber han speciellt att vi inte ska tas ut ur världen, but that we would be protected in it. utan att vi ska vara skyddade i världen. So he's sending us into the world, Så han sänder oss ut i världen. this 21st century world Nu på 2000-talet, that is filled with immorality som är fylld med omoral and iniquity och synd and crime och and kriminalitet violence och våld and greed och and girighet heartbreak och sånt som and bryter trafficking hjärtan och and människohandel pain. och smärta. and the list goes on and Och on. listan bara fortsätter och fortsätter. And into this world, Och i den här världen he's saying, be the light, så säger han, var ljuset, be the salt. var saltet. See, Jesus knew that if his life was within us, Därför Jesus visste att om hans liv får then there's förbli nothing oss, that could stand så är against det us. ingenting som kan stå emot oss. This world, Den här världen with all of its problems, med alla sina utmaningar
was never supposed to be a threat to the church, skulle aldrig vara ett hot till but kyrkan. instead is supposed to be the mission field of the Men church. istället skulle det vara kyrkans missionsfält. See, because I have found freedom and healing, Därför att jag har funnit frihet och läkedom, I can now shine a light so that others can find theirs. så kan jag nu lysa för andra så att de kan finna deras läkedom And och that's why I'm frihet. still breathing. Och därför så andas jag fortfarande. Otherwise, as soon as we said yes to Jesus, we just go straight to heaven. Därför annars, så fort vi säger ja till Jesus så kan vi ryckas upp till himlen direkt. But if you're still breathing, Men om du andas fortfarande, check the person next to you, make sure kolla that's om true. personen bredvid dig andas. If you're still breathing, Om du andas then fortfarande, your assignment is to be the salt and be the light. så är din uppgift att vara salt och ljus. See, God does not have a plan B. Gud har inte en plan B. We're it. Vi är planen. We're not just supposed to come to church. Vi ska inte bara komma We're till supposed to kyrkan. be the Vi church. ska vara Be salt, kyrkan, be light. vara salt, vara And- ljus. Vara ljus. Vara Vara ljus. ljus. You got it. Got it. And it's going to take all of us. Och det kräver allt utav oss. Each of us taking our own light, Var och en som vi tar vårt ljus, our own lives, vårt eget liv, and reaching the world. och bara sträcker oss ut till världen. And Jesus ends this portion of the Sermon on the Mount by saying this. Och Jesus avslutar sin bergspredikan genom att säga så He här. says, in a word, what I'm saying is grow up. Med ett ord är det jag säger är att det är dags att växa upp. He says, your kingdom subjects. Ni är rikets ämnen. Now live like it. Nu lev som det. So how do we do that? Så hur gör vi det? He goes on to say, live out your God-created identity. Lev ut din gudskapade identitet. Live generously and graciously towards others. Lev generöst och ödmjukt gentemot andra. And this is where he's talking about be the salt and be the light. Och det är där han talar om att vara ljus och salt. So if we're going to make a difference, Så om vi ska göra en if skillnad, we're going to influence the world, om vi ska påverka and that's världen, why we're here, och det är därför vi är här, we're supposed to be the salt and be the light. så är vi ämnade att So vara why don't you saltet stand och to your ljuset. feet? Så varför ställer du dig inte upp? Du ska ställa dig upp. And we're going to pray a prayer out loud, and all of us are going to pray it. Och vi ska be en bön nu rakt ut och vi kommer be tillsammans. It's a declaration. Det är en proklamation. And you can do it in English or Swedish Och du or kan på engelska, på whatever. svenska, vad du vill. Tengo amigas aquí que hablan español. Ah, bienvenidos a la casa. Anyway, I grew up in South America, random. All Jag right, växte upp i Sydamerika bara sådär. all right, we're going to pray. Vi ber. Father, I thank you Fader, jag tackar dig that you have trusted me att du har anförtrott mig to be the influence, att vara den som påverkar, to be the salt, att vara salt, to be the light. att vara ljus. Show me, Lord, Visa mig, Herre, my next step. mitt nästa steg. I will not Jag kommer inte retreat gå tillbaka and pull back. och dra mig undan. I will step into the world Jag kommer att kliva in i världen that you've trusted me with, som du har anförtrott mig med. and I will be the salt and be the light. Och jag kommer vara det ljuset och saltet. Amen. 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 God bless you, fam. Gud välsigne er.